scritto. C'è Kevin. Wow. Wow. Yeah, la the beanie hats. The beanie hats. Is it? They could have fucking seen it. Oh, the bunny haps! Skojar inte Seb, jag är gud! One needle, low HP! Way low, I papa! Poor little guy, man. Oh, fuck, short! Fucking, oj! I should see you, Pikachu, go! You hit your grill! Oh my god! Oh, did you see that no-scope? What the fuck? It's a bloated bomb, it's a cheat. Fuck! Sacken! It's best of Kira, the boy you're the best. Nice cookies. Oh yeah, baby! Oh yeah! Oh yeah, because it's not on me also. Nice. Jävlar. Ser så. You see that burst? Plan. He's planning for main. Go main. Oh. What the fuck? I did it again, boys. Oh my god. You might try that. Mid pushing my shot. Boy. Yeah, what thing? One fair fish. I don't hack it. Till vänster där. Där du. What? Visst han var låg men det var what the fuck? That is good. What the fuck? Oh! Oh! What the fuck? Come on! Collateral! Collateral! Woo! Woo! Good job! What the fuck? I believe I can fly. Sorry, close, one is close right. Yeet. There's only one left, man. Yeah. Oh, yeet! Oh, wow. That. Say. Key. Say, guys. Key. No, what are we? Underground. Below. One is tagged. Fuck, I sneezed when I shoot him. You what? No, no, I already have one. Oh, I like too. Oh! Hello! Step is on a floor. Meet, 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 meet. No, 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 no. Sniff! No! Come on! Sniva bara. Okej, han var där. Sniva bara. Rätt fram. Yeah! Fuck yeah! Fucking NITTINIERARARARAR! One at one HP. Oh, he's dead. Rar rar rar. Nice, Stig. Oj, sorry, det var fan inte meningen. Du din! Det var inte meningen. Det var inte meningen. Jag hade 2 HP kvar där. Var det den no-scope rakt upp i mid? Oh my god! No fucking way! Vad fan var det där? Nej, jag köper duo. Ja. Kupa! Kupa! I go duo Berettas ace, okej? Tror du på mig? I have done it before. On dust. What? Heddo! Just fucking wrecked, dude. Oh, that was nasty.
Oh my god. Jag älskar hur jag kastar upp USB-spel också. Yo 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 yo. Mrs. Ebbem här. Oh shit, 186. 100. Oh jävlar, 187 till och med. 187 subscribers. Fy fan. Och jag vill tacka så jävla mycket för det alltså. Det senaste månaden har gått hyfsat fort. Ja. Fan, tack så mycket. Jag vill bara göra den här videon, eller talk i grejen för er, för att jag vill ge en shoutout till min polare Björne. Han lägger upp så funny moments på CSGO och de är jävligt roliga. Så ni ska gå in på subscribe till honom, för att han vill tjäna så mycket mer än vad han redan har. Och visa honom lite support för fan. Det är kärlek, för att han är jävligt grym alltså. Och när det var nått 200 subscribers, jag kommer göra en såhär 200 subscribers special. Kommentera vad ni vill se, för att jag vet inte liksom. Jag tänkte på en Q&A, men liksom, det kan jag göra sen när man har fått lite större base typ. Så man får lite mer frågor typ. Men skriv i kommentarerna vad ni vill se, så ses vi i nästa video. Peace out!